Hej på er, nu är det måndag morgon, klockan är väl närmare halv, nej klockan är närmare nio, då måste jag åka. Jag har bytt om till träningskläder och jag har slängt, eller vad säger man, dratt igång en tvätt. Och nu så ska jag åka till gymmet som en start på den här veckan. Jag är rätt sliten. Jag känner inte riktigt att jag har hunnit få någon, säger man, återhämtning. Den här, alltså säger jag, ta det lugnt i helgen, så att det lär ju bli nu att jag ska ta det lugnt idag. Fast inte än, för att jag har en del att göra nu. Nu ska vi se, vad 17 ska jag med mig? Jag har en del att göra. Och Carl kommer hem från jobbet i eftermiddag. Kommer till att ge. Jag vet inte exakt när. Men vi börjar då dra till gymmet i alla fall. Det är så skönt nu när man äntligen kan börja använda parkeringsgaraget. Så det är skönt att alltid ha en säker garageplats. Annars måste man ju åka runt och leta liksom. Men först på schemat är att dra till gymmet. Och sen behöver jag åka och köpa kattmat på vägen hem. De har hunnit öppna då, ja. För jag märkte att kattmaten är slut. Så att nu på morgonen har de fått lite bebiskattmat som är kvar. Men det är ingen fara att få en gång. Det är bara att det är mycket mindre bitar. Carl kommer ju hem idag. Vi har ju inte träffats sen onsdag morgon förra veckan. Så att det är ju onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag. Ja, dag 6. Så att ni kan ju tänka er att jag ser fram emot att han kommer hem. Och jag vill försöka få klart allting som jag ska göra innan han kommer hem. Men jag vet inte riktigt vilken tid han kommer, det är det. För jag har stallet idag och jag hade gärna velat få gjort det innan han kommer hem. Så att vi verkligen bara kan typ kolla film och bara vara hemma liksom. Det behöver jag. Klockan är lite efter 10, jag är klar på gymmet och ska nu åka och köpa kattmat. Men det jag gjorde var att jag börjar alltid på bandet 20 minuter, sen värma upp. Och sen så, jag körde väl mer armar idag. Och sen så, ja, alltså jag brukar göra lite av varje för jag tycker det är kul. Inget såhär, så nu så ska jag köpa kattmat till pojkarna. De har ju precis öppnat, så det var ju perfect timing. När jag var i omklädningsrummet på gymmet innan jag skulle börja gymma, då var det en kvinna som bara, åh vilka snygga tights du på dig, vart är de ifrån? Och jag bara, alltså jag älskar människor som bara är så trevliga liksom och bara säger någon typ komplimang. Nu är det inte så att jag har gjort de här liksom, det är ju Amy. Men jag menar, alltså bara ge en komplimang, så att man har på sig något snyggt liksom. Hon bara, hon sitter ju så himla bra. Och jag bara, thank you. Tears soaked cheeks, desperate for the dawn to bring back dignity. Time and time again I relapse, but love is never left. Tvätten är fixad. Jag har tagit fram lax som jag ska ha till lunch och nu måste jag fixa klart och skicka in ett utkast på ett samarbete. Only take enough to swallow the pain. Drown the pain until it all wash away. From the night to the day.
Nej men alltså nu ska ni få se. Oj oj oj, det här är en av mina absoluta favoritluncher. Har kört på den här i så många år. Nu har det varit länge sedan jag åt den. Men det här är liksom, kolla bara. Oj. Och pastan jag använder, det är den här då, som är glutenfri. Corn och brown rice är den gjord på. Och den hittade jag på Willys. Jag tycker faktiskt att den är väldigt god. Den är vegansk också. Glutenfri pasta och sånt, det är svårt att hitta en som är god. Men den här, alltså, jag märker ingen skillnad. Jag har lyss. Så jag satt hela eftermiddagen och Micke bad vara min mamma. All this time I've been feeling hopeless till you came around, came around. All this time you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs. What is love? Lately I've been wondering just what is love, what is love. I don't know, no one ever showed me I've been on my own for too long. But if you hold me now, let me into your heart, maybe I can start to love again and tend to my scars. Can you show me how? Can you love me with all you've done? Cause I'm coming alive. I just wanna come alive. Home. Och klockan är 2. Jag har fått leverans med mat. Så det ska jag ta och packa upp. Och det här var från ett nytt ställe. Vad hette det? Alltså, det kommer jag inte ihåg. Men är det gott så kan jag kolla upp. Så det återstår att se. Okej då, Kalis. Och så ska vi kolla på Idol. Ja, det ser. Jag har ingen aning. Ja, det står Austin. Det är typ skrivit förra året. Mm. Det var god. Men jag brukar inte gilla hamburgare. Hon är väl så riktigt trevlig. Det luktar bondgård. Varför har du varit? Han luktar bondgård. Mm. Har du varit på bondgården? Kan inte få patent på det här? Det är faktiskt det. Det är för dåligt paketerat för mig. Okej, inte ens så. Jag är någonstans mitt emellan. Det är exakt det som sa sen. Ni har en otrolig energi. Klockan är faktiskt 8:30 bara. Men jag ska ärligt talat ta och borsta tänder och gå och lägga mig i sängen. Åh, vad härligt. Och sova ut imorgon. Det låter bra. Men jag hoppas att ni tyckte det var mysigt att hänga med idag. Så får ledningen ta det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!